Sin i Asha, bra vändning och 1-0 i Djurgården. Asha frälser Djurgårdssupportrarna. I Björkström och här inne Sam Johnson hoppar över bollen. Mosekvi 1-0 Djurgården. Björkström kommer utanför. Ett bra anfall av Djurgården. Mosekvi kommer här och det är 2-0. Det var väl något sånt där som Pelle Olsson ville att Djurgården skulle spela. Åker lyfter in den framför mål! Och här kommer 1-0 Djurgården! Niasha Mosekwi! Radetinac är onside. Och nu finns det passningsmöjligheter framför mål. Han söker Mosekwi som gör det igen! Det är tryck nu mot Gustafsson i Åtvidabergs målet. Här kommer Mosekwi. Och det är kvitterat. Mosekwi. Ja, det är sällan han lämnar planen utan mål. Djurgården med 1-0 i paus. In på högerkanten för Djurgården lyfter in mot Mosekwi. Och här har vi mål igen. Ja, det är Mosekwi med sitt andra mål i matchen. Ja, vilken kväll för Mosekwi. Som ju dessutom spelade fram Berntsen till 1-0 målet i den första halvleken. Radetinac, inlägget mot Mosekwi, och det är mål igen för Mosekwi. Det är fullständigt osannolikt. Zimbabwe, Mosekwi gör mål igen. Det är som att det är Halmstad som går för 3 poängare här. Oj! Mosekwi lägger fram bollen för Radetinac, och Mosekwi med jätteläge lägger bollen i mål för Djurgården. Det är fullständigt osannolik utveckling på den här matchen. Niasha Mosekwi. Efter ett jätteslarv av HVK. Vilka slutminuter! Arvidsson. Kliver förbi Lewicki. Bollen är i mål och Djurgården gör 1-0. Då kommer det här. Ja, det handlar om att stå rätt. Och det gör han ju. Han ligger kvar där bakom. Egentligen ska inte den här bollen kunna gå fram. Men Hellander hamnar i någon sån väldigt, väldigt märklig situation. Vänsterörnan. In framför mål och det är mål i Djurgården. Och vem är det som signalerar för mål? Jo, det är Niasha Mosekwi. 1-0. Falsetas. Björkström. Och här, Mosekwi! 2-2! Sista natten med gänget.